ganska bra så här långt. Det är faktiskt första bokmässan som jag är på. Och nu är jag här för att jag har skrivit en egen bok, så att det känns lite extra spännande. Måste jag göra lite reklam för den också. Vinterkampen kommer ut i mitten på november, en barnbok för 6-10-åringar.